Vi gick ju från kanske 100 medarbetare till 25 medarbetare på väldigt kort tid, kanske ett halvår. Är det överhuvudtaget möjligt? Så här gör vi ju inte. Vi bygger ju inte hus på det här sättet. Vi hade ju båda två ett sorts behov av att bekräfta vår egen existens på något sätt. Ja, men alltså, vet du, så var det ju verkligen. Så jag behövde ju också någon som... Jag behövde någon i verkligheten som faktiskt jobbade med det här för att validera forskningen som vi håller på med. Vi kom ju som ett alternativ som hade ett fast pris med en fast leveranstid till en fast funktion. Det här om året blev vi rankade som fjärde bästa, starkaste forskningsgrupp i hela världen i det vi håller på med. Om 2 år så kan vi tillverka ungefär 2 500 lägenheter per år. Där skulle vi inte vara om vi inte hade haft det här samarbetet.